Ja, när jag sa att jag skulle gå i vandring här till min mor ikväll så sa hon, åh Gullbergsvass, akta dig där det är farligt. Alltså på hennes bild av att det är öde och mörkt och så på kvällen då. Vi gick där längs med kajen så pratade vi just om ett om boende gör ofta att det blir en levande miljö som lockar till sig restauranger eller vad det kan vara. Och hur kan man få in det där på den smala kajkanten? Men vi har ju sett många exempel på detta egentligen i Helsingborg och även Malmö, att man kan lyckas att få ut stadskärnan en bit längre ut i älven så att man kan bygga hus och där då. Att anpassa den som lite lägre, lite mysigare och kanske att man går i U-form så här så det blir båtar längs med kanten. Ungefär lite grann som Edisberg eller Lindholm, fast jag ser ett lite mjukare samhälle här på något vis. Lite mer kanske gammaldags karaktär. Jag tycker att det är väldigt viktigt att det blir bra. Eftersom jag tycker hamnen är ändå det är hjärtat på Göteborg. Och det är för mig väldigt viktigt att det tas om hand rätt. Eller vad man ska säga, att det blir något som alla kan uppskatta. Det saknas ett ställe att gå till som person. Det finns ingen som bor här egentligen. Och det finns ingenstans att sätta sig förutom utanför hotellet. Och det är mest som ett promenadstråk egentligen, ingenting annat. Och jag faktiskt hade aldrig tidigare gått just den här promenaden vi har gått nu. Och jag känner lite grann så här Göteborg, jag tänkte just plats vid älven så där. Men det känns ju verkligen som man hamnar nu på Göteborgs baksida ungefär. Och det känns som att så ska ju inte behöva vara. Jag tänker att det ska vara enkelt att ta sig från centrum till kajen så där. Man ska inte behöva gå den vägen som vi gick. Då kommer man inte vilja gå där, strosa längs motorvägen. Så skapa något gärna grönt stråk till att ta sig och sen något humant som folk vill ta sig till. Det gäller ju att få en puls i den här stan och då tror jag att man får tänka om helt och hållet. Hur kan man skapa Andra Långgatans dynamik med nytt byggande? Jag ser, om man tittar i New York till exempel med Greenwich Village, Soho, Brooklyn, så är det skäligen enkla kvarter som är väldigt komplexa. Och det är ganska enkla hus, det är oerhört enkla hus, men det ofta är det planterade lindalléer i gatorna. Och sen så är det väldigt, väldigt intressant gatuliv, mycket butiker och sånt. Jag tänkte mig, man kanske skulle vara fritt att släppa in, inte som Älvstrandsmodellen där aktörerna ska ha en väldigt lång ekonomisk uthållighet, utan man skulle släppa in som New York små aktörer som kan ta delar som är anpassningsbara. Så vi får en mångfald av olika aktörer. Och då tror jag, med rätt, om stan håller ner markpriserna och med rätt sätt att administrera det hela, så tror jag vi skulle kunna ha en hyresnivå som är långt under den vi har idag. Det kan vara ganska fula och enkla, rött bondtegel och så vidare. Men det är charmen i det hela vi skulle till. Och sen kunde vi gärna ha en stor park där postens terminal ligger. Och där som i Hyde Park man kan hyra roddbåtar och man kan ta en kopp kaffe eller en öl eller något sånt där. Och istället dit folk vill åka, inte bara de som bor har göromål där, utan istället, nu sticker vi till Gullbergsvass för det är himla trevligt. Thüringen i Tyskland. Och det var ett gammalt militärområde och fransmännen hade dragit sig undan där då på 90-talet. Och då hade man gjort så här att olika kooperativ fick köpa mark. Så att då fick man, det enda man alltså fick, det var att det får inte, kanske inte vara högre än 7 våningar och det ska vara en lokal i bottenvåningen. Lite sådana direktiv fick man. Annars fick man bygga hur man ville. Och det var en mångfald av nåde. Det minsta huset tror jag var 2 meter brett. Mm. Det var ett kooperativ som bestod av en person tror jag. Så det precis som i Amsterdam. Och sen det största tror jag var 400 lägenheter. Mm. Med gård och de hade gjort bäckar inne på gården. Det var massvis med barn och sådär. Mm. Och sen var det något ryskt kooperativ. Och de hade ju nästan byggt ett ryskt hus mitt uppe i allt. Sen var det seniorer. Vilken mångfald. Ja, det var sån mångfald. Och det var i och med också att det var order om att det ska vara viss lokal verksamhet, så blev det också mångfald på det sättet. Ja, men vi talar ju om att Göteborg har problem med att vara en segregerad stad.
Om vi tar vara på integrerat, tänk vad vi kan vinna på det. Vilka resurser vi tar upp ifall de kan bo i stan, i centrum och blandas med alla. Ett iranskt kooperativ, ett vietnamesiskt, irakiskt och så vidare. Ja visst, och en professor från Irak behöver inte köra taxi, han kanske kan börja vara kirurg istället och så vidare som han är utbildad till. Fast det vill ju till att det blir något mer än bara bostäder, för det, som du säger, där är ju rätt, utan jag tycker ju snarare att det måste ner annat också. Det kan inte bara bli ett nytt bostadsområde. Utan, och framförallt att man tar upp hamnkänslan, att den får man bevara den och kanske med båtarna och det. Det tycker jag är viktigt. Ja, men det skulle kunna vara skytteltrafik så här så att det verkligen blev ett alternativ. Färgerna gick ju sagt varje kvart ända fram till ett på natten på sex ställen fram till 1967. Så att det är inget nytt heller, utan det är bara att göra som man gjorde förr. Jag tycker som de har väldigt mycket där är just det här med stadsdelarna. Att det finns allting i stadsdelarna. Man har dels det här med vanliga mataffärer, barer, restauranger, dagis, bostäder, kontor, allt är blandat som gör att alla stadsdelar har liv och det finns inget centrum och det finns inga förorter, utan liksom allting, det är alltid liv utom, man känner sig alltid trygg på kvällen fast i en av Europas största städer. Det är mycket tryggare än när man är ute i någon svensk stad, för det är ofta dött tycker jag. Och sen det här med de här båtarna som ligger, dessa gamla båtar, om man kan bevara det på något sätt och inte som i Eriksberg där bara slå upp massa nya grejer utan att kvar det gamla livet där inte bara de allra rikaste kan flytta in. Det också där jag bodde i Berlin, det var lite nedgånget så, men det var ett otroligt folkliv för att man fick göra lite som man ville. Folk började bygga en koja på en allmän mark och det var ingen brydde sig. Folk vallfärdade ju dit för det liksom blev en samlingspunkt just för att det inte var så tillrättalagt som många andra ställen. Ja, men jag tror på Göteborg så jag flyttade från Shanghai hit. utanför den där läppstiftet. Ja, precis. Ja, jag tyckte lite för liten liksom. Man skulle kunna kanske, jag vet inte, expandera den till vattnet. Och sen så kan man ha ju många, alltså kan man kanske ha kaféer dit. Så nu ser jag bara kanske fem stolar där. Så ja, lite sånt. Men som sagt, det låter ju så mycket där. Så kanske vet inte om det är roligt att sitta där och fika i två timmar. Och höra spårvagnen liksom komma och gå. Ja, jag vet inte, men den tänkte jag på faktiskt idag när jag stod där. Jag hade liksom tänkt på just det spårvagnen. Sen så tänker jag lite generellt att jag skulle vilja se flera broar, inte bara en, kanske fem, sju, sex. Nu tänker jag på Paris och Prag, de har ju också många broar, jättefina. Och sen så man kan ju röra sig jättefritt, så jag menar, att locka hit turister är ju en sak, men samtidigt så måste vi tänka på alla människor som bor här. Så nu pratar vi om Paris och New York och Berlin, men de är storstäder. Alltså, här så kanske bor 500 000. I Shanghai så bor 23 miljoner. Så det går inte att jämföra det. Jag bor förresten mitt på Avenyn. Och en anledning är att jag gillar inte landsbygden överhuvudtaget. Jag gillar bara städer och tättbebyggda områden. Och jag tycker, när jag kom tillbaka från New York, tyckte jag, och sedan, jag tyckte det var jättetrist att vara på ett ställe där ingenting hände, trots att jag bor mitt på Avenyn med utsikt över hela gatan och allting. Det måste vara det som du sa, måste vara modellen. Framåt. Okej, vi får anpassa det till en liten stad på något sätt, som Göteborg. Just det här området vi har gått igenom nu, det är en väldig utsikt från Ringön som var det första området vi gick i, som ju också ska förändras väldigt mycket. Därmed så tror jag att det är väldigt viktigt att vi i förändringen tänker på det. Att här har vi en utsikt för Ringön och vi vill få Ringön väldigt levande. Det kommer påverka varandra. Man smäller upp ett antal höghus och tar vi bort allt vad utsikt heter. Och så har vi liksom förstört för Ringön. För idag är det väldigt vackert. Vi har gasklockan, vi har Skansen, Lejonet och vi har alla de här båtarna, Drömmarnas kaj där. Det har pratats broar
nästan varenda gång, eller kanske till och med varenda gång vi har mötts. Och ju mer jag hör om alla dessa broar, och kanske framförallt idag med den här täta trafiken och allting som behöver gå över och så, så märker man mer och mer att vi måste på någonting, på något sätt klyva mellan trafiken och gångare och cyklister. Mm. Dessutom är det ju så att som gångare och cyklist så vill man ju inte slita ihjäl sig. Jag tror att man kan ha den här lite högre bron som båtar kan gå under. Det kan man ha för kollektivtrafik, det kan man ha för vanlig trafik. Men som gångare och cyklist så vill du ha gatuplan. Ja. Så gör då gatuplan öppningsbart, men gör många. Så har vi kommit undan den biten. Vi har ju många olika former av medborgardialog här under hösten nu i centrala Älvstaden. Vi har ju fått uppdrag av politikerna att gå ut och prata med hela Göteborgssamhället. Så jag tycker det är fantastiskt vad många liksom häftiga idéer och tankar det kommer fram under ett sånt här samtal som ändå inte är så långt. Så jag vill bara säga tack så jättemycket för att ni har kommit och gått och satsat en kväll på det här.